Ja, vi ska nu gå in och bli lite mer konkreta på hur vi vill att frihandeln ska utvecklas till en hög och tät blandstad som blir en naturlig del av Göteborgs citykärna. Och vi gör det genom att redovisa en skissprocess för att det är viktigt att det är utgångspunkterna, det är man kan säga regler och grundtankar hur vi vill utveckla. Vi kommer givetvis också att visa ett slutresultat eller en illustration hur det kan se ut om 20-30 år. Här var idén som Håkan tog upp som är en grundfigur eller en övergripande bild av det. Det är den gamla citykärnan som bildar en halva som vi kompletterar med det nya Göteborg som bildar den andra halvan på Hisingssidan och på så sätt överbryggar till de andra stadsdelarna i Göteborg. Här är en ganska tidig skiss där man ser då den ena vallgraven övergår till en som är en ganska viktig utgångspunkt är ju kommunikation. Och då är det den här ringlinjen som eller rörelsen från bron bort mot Lindholmen så att säga som bildar den här cirkeln. Sen också att Bananpiren och Vikingakuben bildar ett centrum här. Det finns ju en del, man kan ju komma in på förutsättningar för området och vi har valt att arbeta med de här barriärerna. Man ser ju här att det är Lundbyleden här uppe och Hjalmar Brantingsgatan som bildar väldigt starka barriärer som delar av området, men vi har valt att arbeta med det och visa på hur man kan bygga staden och sen ser vi att i fortsättning så vill vi att man gräver ner dem så att säga så att den får en kontinuerlig följd till Kvillestad bland annat. Man kan också nämna, här ser man ju hur pirerna ser ut idag och de kommer vi omforma ganska mycket för det kommer ju vara nya förutsättningar med bostäder som och det har ju Håkan visat på historiskt så att de har omformats en rad gånger genom tiderna så att säga. Ett problem med området är grundläggningsförhållandena. Och vi vet ju alla att det är Göteborgsleran här och vi har haft ett samarbete med Tyréns bland annat där vi tittar på problemen kring de frågorna. Sen är det också vattennivåerna och där har vi utgått från den planeringsnivå som Skeppsbron har idag. När man kommer in på att det viktiga är liksom att man närmiljön och då att skapa en stad som är spännande att rumsföljder och det har varit en utgångspunkt då för där hur och då är frågan hur gör man det? Och då har vi det vi tror på om man ser det i förhållande till Rusnässtaden som holländarna anlade. Det är en ganska strikt stad. Så har vi utgångspunkt i den medeltida staden som är en friare, man säger mer organiskt växande stad. Där, ska vi se här. Om vi ser den här högra bilden så är det en bild från Italien där, San Gimignano, som är ganska kul parallell till vår vision med höghus och en stadsstruktur så att säga. Vi tror att den här strukturen tar hänsyn till platsen på ett annat sätt. Den inte strikta strukturen, om man tar hänsyn till befintliga byggnader, man tar hänsyn till geografin på ett helt annat sätt. Det är en av utgångspunkterna. Och den andra bilden är ju Amsterdam som är, det var en rolig bild där med i och med att det är de som anlade Göteborg då, kanalsystemet. Här är också en tidig skiss när man bygger området eller liksom planerar området först. Det är kommunikationen som sätter en grundstruktur på hela området. Hur man tar sig igenom området, hur man kopplar till andra områden. Och här är det ju två, det är dels den nya bron från stan. Och sen har vi också en ny cykel och gångbro här som leder direkt in i centrum, om ni förstår. Här är en till bild med just det här utgångspunkter eller idémässiga utgångspunkter. Den vänstra bilden visar ett löv då, och den högra bilden är ju då Venedig.
Jag kan ju passa på att rekommendera här Ulrika Lundqvist på Stadsmiljökontoret som har gjort en bra skrift i det här ämnet. Men här ser man likheterna, så att säga. Det är en organisk växande stad, kan man jämföra det med. Här börjar kvarter och andra saker växa fram, så att säga. Och för att prata vidare om kvarteren, så vi har jobbat med en kvarterstruktur som är ganska oregelbunden, men det viktiga är just att det offentliga rummen får en skillnad emot de privata gårdarna. Så att det är en, det ska vara ganska viktiga, man skiljer på det, så att säga, så att det är en, det behöver ju inte betyda att kvarteren är slutna, men man gör tydliga gränser. Och det finns det ju olika exempel på idag som det inte är riktigt det, men det är en viktig utgångspunkt. Här har vi lagt in kartan hur den börjar växa fram. Här är en bild när vi ser att vi har omformar pirerna och skapar ett nytt kanalsystem, dels för att man ska kunna röra sig på ett friare sätt här inifrån direkt in i området, men också av vindförhållanden och andra skäl. Här är en skiss när vi börjar titta på höghusen, hur placerar man, en av grundidéerna är att man placerar in de här höghusen i en kvarterstruktur som samverkar. Det blir en del av kvarteret, höghusen. Och sen hur tätt eller hur glest de ska vara. Här är ytterligare närbild när modellarbetet kommer upp. Här är siktlinjerna mot bananpiren och kuben som är ett inslag i stadsbilden eller gatusystemet. Här är en av siktlinjerna när man kommer från Kvillestan över bron, över Lundbyleden. Så har man den som orienteringsmärke då, innan man rör sig i staden. Vi har ju pratat mycket nu om gestaltningen. Men för att bygga en blandstad så krävs det ju mer än det. Vi gör en symbolisk bild här av en pall, trevlig pall. Det krävs också en politisk vilja för att skapa en ekonomisk och juridisk styrning, så att säga. Och då tänker man då på upplåtelseformer, bostadsrätter kontra hyresrätter. Man kommer in på lokaler, det är dyrt med nya lokaler, kan det finnas någon ekonomisk lösning på det? Och det är en mängd frågor som kommer in som har en, ja, det är en politisk, behöver en politisk övervägnad. Här kommer vi in på gestaltningen av staden då att man från kvarterstrukturen på marken har lyft blicken så att som bildar från på femte våningen en rad gröna terrass eller tak, ett taklandskap som fortsätter mellan kvarteren. Och där kan vi se att det till exempel kan växa fram en ny kolonirörelse som bildar liksom ett väldigt grönt, en ny grön nivå i staden. Här är bilden nere i sydväst där man ser från parken så växer det gröna stråket upp på de här terrasshusen upp till den här högre nivån som ligger 4-5 våningar upp. Här kommer vi in på, här är modellen klar. Oj vad det regnar. Oj. Här kan vi också se att vi har bevarat en del av husen i stan. Det är bland annat de här två terminalbyggnaderna som omsluts och byggs till en piazza här. Det finns också den här, ett stor lagerlokal som skulle kunna användas för marknad. Till exempel om Kvibergs marknad skulle flytta hit eller något liknande. Vi har också andra lokaler här också som kan ha offentlig innehåll. För man kommer in på något, det är väldigt viktigt att man startar upp en sån här centrala stad att man för in kultur eller en konsthall eller någonting, andra offentliga verksamheter. Här också den här övre nivån som ligger ett par våningar upp, där kan till exempel, man pratar idag mycket om den kreativa staden, universitetet ska få, kan ju till exempel få en naturlig del här
och ett campusområde kan växa upp, 5-6 våningar upp. Här illustrerar vi det med en park då, och en basketplan. Nu tar vi lite miljöbilder här. Här kommer vi in lite på arkitekturen. Som ni ser så har vi använt oss mycket av sadeltak. Och det är i förhållande till många av städer. Man ser många städer som byggs i Europa och här i Sverige också. Att det är nymodernismen som dominerar med sina ganska anonyma kuber, om man ska vara så där krass. Och vi vill införa den här, och det betyder inte att vi vill göra pastischer, utan det, att de har ett samtida uttryck så att säga. Här är ju ett flertal arkitekter som ska rita, och det som ger ett uttryck. Ja, okej, jag vet inte. Miljöbilder. Här när man kommer ner nära miljön och visar de här gröna alléerna som är ute efter kanalsystemet. Och det är ju inte vad man ser idag i Göteborg eller ute efter det nytt inslag. Dels för att få ett bättre vindklimat. Här är en överblick över de olika parkerna och grönstråket. Här kan vi se en central kvarterspark. Till exempel stråket mot Bananpiren. Nu är vi inne i kanalsystemet igen, där vi bland annat lägger ut hus i vattnet som ett karaktäristiskt inslag.